I den här videon visar jag dig varför du ska tända en tändsticka på toaletten. Se till att du tittar på videon till slutet. Även om det är det mest naturliga i världen känner sig många människor obekväma när de lämnar en obehaglig lukt på toaletten. Men vad händer om du inte vill att andra personer i hushållet ska märka din doft? Ett bra knep för detta är en tändsticka. När du tänder en tändsticka avges en stark svavelläkt. Du känner säkert till den här lukten om du har tänt en tändsticka förr. Den överlägrar den andra obehagliga lukten som du har lämnat kvar på toaletten. Den andra lukten finns alltså kvar, men svavellukten från tändstickan täcker den, så att de andra personerna i hushållet inte längre kan känna lukten och bara känner lukten av den tända tändstickan. Om du fortfarande letar efter en bra anledning till att tända en tändsticka kan du naturligtvis också tända ett ljus i badrummet. Du kan till exempel gå på toaletten innan du duschar och sedan tända ljuset med tändstickan utan att någon vet vad du just har gjort. Naturligtvis är det bättre att vädra, men om det måste gå snabbt och lukterna ska försvinna snabbt kan det här tricket vara till hjälp. Jag länkar dig till en video där jag visar varför du ska gnugga din diskbänk med tandkräm, så se till att titta på den. Om du gillade videon skulle jag bli väldigt glad över en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på denna kanal och aktivera klockan så att du inte missar några nya videor i framtiden.